Hej och välkomna till avsnitt 118. Jag håller på att försöka få kontakt med FRA. Och FRA är ju en... Jag har tagit ut en sida vad FRA är. FRA arbetar med signalspaning och utgör en del av Sveriges underrättelsetjänst. FRA står för Försvarets radioanstalt och är en civil myndighet som lyder under Försvarsdepartementet. Huvudkontoret finns på Lovö, strax väster om Stockholm. Antal anställda är cirka 1000 personer. Vi på FRA bidrar till att skydda Sverige och svenska intressen. Det sker genom att vi ger våra uppdragsgivare information om viktiga utländska förhållanden av betydelse för svensk utrikes-, säkerhets- och försvarspolitik. Det sker också genom vårt arbete med att skapa förutsättningar för ett cyberförsvar och att bidra till att skydda samhällsviktiga informationssystem. Jag har ju försökt få veta om FRA har någon dokumentation över den här militära händelsen som utspelar sig i Östersjön kvällen natten den 27-28 september 1994, då när MS Estonia förliste. Och jag fick svar igen då från Kari Olafsson den 4 december. Hej, jag förstår din frustration, men vi har inte påträffat några allmänna handlingar som har med de frågor du tar upp i din begäran. Jag får hänvisa dig till Statens haverikommission som förmodligen är den myndighet som har mest kunskap om Estonia. Vilket hån, Statens haverikommission, största mörkläggarna. Handling med diarienummer H10-100:10-96 är en allmän handling trots att den i sin helhet omfattas av sekretess. Med vänlig hälsning, Kari Olafsson. Samma dag den 4 december 2023 svarar jag då Kari. Hej igen Kari. Det är väl självklart att du inte hittat några allmänna handlingar som har med mina frågor att göra, i och med att dessa handlingar inte är allmänna handlingar utan sekretessbelagda handlingar. Jag har ju aldrig ens bett att få se några allmänna handlingar eftersom jag vet att alla handlingar är sekretessbelagda. Det jag frågade dig om var alltså om det även var sekretessbelagt att få ta del av om FRA hade några sekretessbelagda handlingar gällande denna militära händelsen. Vänligen Åsa Myrberg. Den 6 december, onsdagen förra veckan, så ringer den här Kari upp. Jag får alltså inget mer svar, skriftligt svar, utan han ringer upp och berättar då att man får ju inte ta del av sekretessbelagda handlingar, och det vet vi allihopa. Och i och med att FRA då är någon form av underrättelsetjänst, så letar de inte ens en gång om det finns inte allmänna handlingar, för det är ju liksom ingen poäng för dem eftersom man ändå inte får ta del av det. Och så han kunde inte svara på om de hade några inte allmänna handlingar. Och den här handlingen då som de har, som var allmän handling, den är så sekretessbelagd så jag får inte ens en gång se ordet det eller och. Alltså man får inte ens en gång ut en svart sida, så att säga. Ni kanske minns när jag visade från polisen när de skickade ut förhören med de överlevande. Då var ju vissa sidor helt svartlagda, alltså du fick bara ett svart papper. Men inte ens det fick jag från FRA, utan det är en allmän handling men man får inte ens se ett svart papper. Otroligt märkligt måste jag säga, för då är det ju ingen allmän handling. Jag skriver då till Kari idag den 11 december. Hej igen Kari. Tack för samtalet den 6 december. Skulle du kunna ordna ett överklagningsbart myndighetsbeslut till mig gällande att FRA fråntar mig som målsägande rätten att få ta del av inte allmänna handlingar? Tack för hjälpen. Ekerö 11 december 2023. Vänligen Åsa Myrberg. Det är ju så att vi får ju inte ta del av de här sekretessbelagda handlingarna, och det är det mitt ärende handlar mycket om. För då blir det ju så att jag får ju inte veta. Jag får inte veta om min pappa befann sig på MS Estonia. Jag får inte veta när han dog. Jag får inte veta varför han dog. Jag får alltså inte veta någonting om min egen pappa. För att han dog under något som då kallas som rikets säkerhet.
Och som straff så får jag alltså inte veta något om min egen pappa. Och så kan det inte fungera. För han kan inte rå för och jag kan inte rå för. Och alla andra som omkom på Estonia kan inte rå för att de omkom på grund av rikets säkerhet. För de visste ju inte ens om det. Och det är det jag menar, att det här är något fel i svensk system. Om vi dör under något som Försvarsmakten då kallar rikets säkerhet, så måste vi ändå få rätt att bli omhändertagna och begravda. Det är två helt skilda saker. Orsaken till varför Estonia förliste, då som jag tror då är krocken med den här atomubåten, och de döda. Alltså de döda måste ju få omhändertas och begravas. Det är det jag bråkar om. Och jag måste ha få rätt att få veta om min pappa var med på båten. Om min pappa dog och när han dog och varför han dog och varför han inte får begravas. Det är ju en mänsklig rättighet, anser jag. Så att det är därför jag håller på med det här, och det är också för mina kommande böcker. För det här kommer handla om Sveriges rättssystem. Om systemet i Sverige, hur Sverige styrs. Alltså hur liten rätt vi har som vanliga människor i det här så kallade demokratiska rättsstaten Sverige. Som på inget sätt är en demokratisk rättsstat. Det är ju ett bedrägeri. Så han ringde till mig, den här Kari då, i förra veckan. En annan som ringde till mig, det var Lars Borgnäs. En man som jag drabbats av. Och jag ska prata lite om honom också. Då börjar jag prata om Henrik Järrel. Honom har jag pratat om tidigare. För det är han som startar den här Estonia-gruppen som jag hamnade i. Och då kan ni se, jag har gjort lite med orange där nere. År 2000 bildade han tillsammans med några riksdagsledamöter och andra den så kallade Estonia-gruppen för bättre utredning av Estonia-katastrofen. Och jag kom med i den här gruppen efter att jag hade sett den här dokumentären Estonia, fyndet som ändrar allt. För Henrik Evertsson, alltså dokumentärfilmaren, var också med i den här riksdagsgruppen. Estonia-gruppen kallades den för. Och de hade alltså suttit då i, när jag kom med här år 2020, så hade de då suttit i 20 år och hållit på och försökt utreda Estonia-katastrofen. Vi var 49 personer med i den här gruppen och alla var överens om att det här handlade om en mörkläggning. En av de här medlemmarna i gruppen var då Lars Borgnäs, som kontaktade mig i förra veckan, och jag förstod att han började nu pudla. Vem är då Lars Borgnäs och vad har han med det här att göra? Lars Borgnäs är född 1947. Han är svensk journalist och författare och arbetar som grävande reporter på SVT, Striptease, Norra Magasinet och Uppdrag granskning. Han skrev även manus till en svensk humorserie. Lars Borgnäs är jurkand och civilekonom. Han gick ut Journalisthögskolan i Stockholm 1976 och arbetade mellan 77 till 92 som reporter och producent på Sveriges Radios kanal. 1993 övergick han till Sveriges Television. Statlig television kan vi kalla det också. Borgnäs har bland annat engagerat sig i Palmemordet, ubåtskränkningar i Sverige, styckmordsrättegången och Estonia-katastrofen. Och då blir ju jag intresserad, för varför är han intresserad av Estonia-katastrofen? Han har inte förlorat någon, han har egentligen ingenting med det här att göra, men han är ju en grävande journalist inom statlig television. Och då måste vi tänka så här, att den statliga televisionen gräver ju inte i sånt som man inte ska gräva i, eftersom det är statens television. Och då börjar jag genast tänka att vad skumt att han då gjorde ett program om just Estonia i Uppdrag granskning. Vad hade han för uppgift att göra det och varför gjorde han det? Och då kan vi titta lite på, och just när han ringer till mig så här och börjar pudla, alltså försöka klaras ur situationen, för han vet ju att jag vet vem han är och vad han gör, och då blir det ju genast lite konstigt för mig som anhörig.
Vi kan börja titta på, han är alltså, har en juristexamen, Lars Borgnäs. Och vad är en juristexamen? Då kan vi säga att det är en svensk yrkesexamen på avancerad nivå. Vilket utgör behörighetskrav för yrken som domare, åklagare, kronofogde och advokat. Det vill säga att det är en avancerad nivå av juridik. Då måste jag ställa mig frågan hur det kommer sig att Lars Borgnäs inte har en aning om svensk grundlag. Han har ingen aning om abolition. Han hade inte heller någon aning om ovillkorlig tystnadsplikt. Han hade inte heller någon aning om att man polisanmäler brottsliga gärningar. Och det är det här som gör att jag tycker att det är så märkligt att de här högutbildade människorna, både politiker, journalister, åklagare, domare, polismän, vad det än är, att ingen av dem polisanmäler brottsliga gärningar. Hur kommer det sig? Det var så här, bland de här 49 utbildade, högutbildade politikerna, journalisterna, statsvetare och gud vet allt vad, ambassadörer och allt vad de var som satt i den här riksdagsgruppen. Ingen av dem polisanmälde någonsin den här mörkläggningen. Och där började jag. Alla var överens om att det var en mörkläggning. Men ingen ville polisanmäla mörkläggningen. Och då ställer jag mig frågan, hur kommer det sig? När de själva är poliser, åklagare, journalister, politiker. Och ingen, alla vet att det är en brottslig gärning som har begåtts. Men ingen polisanmäler något. Det stämmer inte enligt mig. Då är det något galet med de här 49 personerna. Och det visar ju sig att det var det också. Men nu ska vi titta då. Uppdrag granskning jobbar då Lars Borgnäs för. Och det är alltså en grävande journalistik i statlig television. Och då måste man ju ställa sig frågan, vad gräver de om i statlig television? Gräver man verkligen om sånt som staten inte vill att man ska gräva i? Eller gräver man i sånt som staten vill att man ska gräva i? För att folket ska tro att man gräver om något som inte alls stämmer överens med verkligheten. Den grävande journalisten Lars Borgnäs. Han, kan vi läsa här då, ett av Uppdrag gransknings mest uppmärksammaste program var i november 2004 då programmet avslöjade att MS Estonia fraktat militär elektronik 2 veckor respektive 1 vecka före katastrofen. Olyckan skriver de här, säger katastrofen. Då var det Lars Borgnäs som grävde i att man hade fraktat militär elektronik. Då frågar jag Lars Borgnäs när jag kom med i den här gruppen om han hade polisanmält det här brottet att frakta militär elektronik på en estnisk civil passagerarfärja. Det hade inte Lars Borgnäs. Han medgav att det var ett brott men han hade glömt att polisanmäla brottet. Då frågar jag om Sveriges Television hade polisanmält brottet, alltså uppdragsgranskningsredaktion. Inte heller de visste att man kunde polisanmäla ett brott. Jag frågade också Johan Hirschfeldt när jag pratade med honom år 2021 om han hade polisanmält brottet att använda en estnisk civil passagerarfärja som ett militärt transportfartyg. Johan Hirschfeldt var hovrättspresident, det högsta man kan vara i Sverige. Inte heller han förstod att man skulle polisanmäla brott. Och det är det här som jag tycker är otroligt märkligt. Att vi vet då att det fraktades militär elektronik 2 veckor respektive 1 vecka före olyckan. Varför har inte detta utretts i domstol? Varför har vi inte utrett denna brottsliga gärningen att använda en civil estnisk passagerarfärja som ett krigsfartyg eller ett militärt transportfartyg? Det kan ju ha förorsakat att folk varit förbannade att man snodde saker och transporterade på den här civila passagerarfärjan. Men ingen har polisanmält det här brottet. Hur kommer det sig? Och hur kommer det sig att inte det har utretts i domstol? Kan det handla om abolition? Och hur kommer det sig att advokaterna, domarna, åklagarna, poliserna, Lars Borgnäs och alla
otroligt utbildade juristexamen människor aldrig har ifrågasatt, inte heller hovrättspresidenten själv, att det här aldrig har utretts i varken svensk domstol eller estnisk domstol. För inte heller i Estland har någon polisanmält att man använder deras passagerarfärger som krigsfartyg. Och det här ställer jag mig då otroligt undrande till. Och jag ställer mig också undrande till hur Uppdrag granskning kunde få visa just det här programmet. Och jag frågade Lars när han ringde förra veckan om varför han aldrig tog upp att det egentligen handlade om en militär händelse som innefattade en svensk militärt fartyg. Varför hade han aldrig utrett vilket det svenska militära fartyget var? Varför hade han aldrig sagt något om det? Och varför hade han aldrig polisanmält mörkläggningen? Lars höll med att det är en mörkläggning, men han förstod inte liksom om man kunde polisanmäla det. För han visste inte riktigt vad poliserna gör. Alltså han var exakt likadan som Carl Bildt, som inte heller visste att vi hade poliser i Sverige. Så att det här är frågan, vad handlar det här egentligen om? Vad har de här människorna som skriver böcker och gör dokumentärer för uppgifter egentligen? Är det verkligen att ta fram den verkliga sanningen, eller är det att förflytta fokus från den verkliga sanningen, alltså från den militära händelsen till den här passagerarfärjan? Det vet vi ju inte än. Det är ju det jag hoppas kommer upp i någon domstol, så vi får veta vad handlar egentligen det här om. Men Lars Borgnäs körde då en pudling här med mig i veckan. Och höll ju med mig då helt och hållet, trots att han under 2 år aldrig hållit med mig i den här riksdagsgruppen. Där var jag ensam mot 49 människor. Trots att alla var överens om mörkläggningen, så var det ingen som kämpade för att sanningen om mörkläggningen skulle komma fram. Så frågan är ju, ja, jag vet faktiskt inte, men det är jättesvårt att förstå. Det blir att den här Estonia-gruppen är ju, den var liksom tvärtom. Jag trodde att de samarbetar med mig, men egentligen så motarbetar de mig. Och jag vill ju bara få fram det här. Min viktigaste fråga är ju varför Sveriges regering förbjöd polisen att omhänderta de döda. Det är ju det jag frågar om. Och jag menar att det är där vi måste utgå från den punkten. För där har vi fakta på att vi har ett regeringsbeslut där Mats Odell då fråntar polisen sin arbetsuppgift, och det är ju det som är själva basen i det här. Varför fick inte de döda bli begravda? Det är min fråga. Så att ja, vi får se hur mycket pudlande det kommer bli här i framtiden. Men jag misstänker att det kommer bli otroligt mycket pudlande. För nu måste de här människorna som har lurat oss under snart 3 decennier, som fortfarande lever, på något sätt komma fram. Varför gjorde de det? Och varför har de hittat på saker som kanske inte alls är sanningen? Tack för att ni tittar idag. Vi hörs vidare.